där vi på en kombinerad strömstare och fotoutflykt till Vikfors I Bureälven. Början på november. På minusgrader. Det har varit 10-15 minus per dag. Det borde finnas någon strömstare, men det är lite tidigt kanske på året. Om man säger en klassisk strömstare lokal det här. Ja, vi får se hur det går. Ja, hopp, bäver finns det som synes också. Ska man försöka ta sig igenom det här plockepinn. Det blir ju inte helt enkelt. Ja, jösses. Hur ska det här gå? Pågående projekt. Den här aspen har nog inte så långt kvar innan den ligger på marken också. Nu är vi alldeles strax uppe, längst upp I Forsnacken. Och bäverhyddan ligger väl 40 meter fram. Strömstararna är här framme också. Nu gäller det att hitta en strategisk plats där jag kan sätta mig och spana och filma lite grann. Så får ni också se vad jag har sett. Nu ska vi smyga fram till kanten här får vi se. Längst upp I Forsnacken brukar vara favoritstället. Säkrast att se dem där. Ungefär 200 meter upp från bron och vägen. Nu såg jag dem bakom den där stora stenen. Flög de in två stycken. De dyker väl upp strax I sä. Strömstare här framme. Jag har sett två I alla fall, så det finns minst två, kanske fler. De är ju relativt orädda, så att sitter man bara still vid kanten så kan de komma ganska nära. Vi får se. Jag hoppas att den kommer fram I solen här, så att jag kan filma den lite bättre. Jag avvaktar och ser.
Det här är bara en övervintringsplats för strömstare. De häckar ju annars inåt landet. Och sen drar de sig ner till kusten på vintern. Till exempel hit. Sitta hur länge som helst och titta på strömstararna, men nu börjar jag bli lite fikasugen. Och så vill jag ha lite mer sol. Det är lite småkallt. Det blåser lite grann. Där framme har vi bäverheden. Jord och så är det lite grenar upplagt. Det här blir, kan man säga, baksidan. Ingången är ju från vattensidan på andra sidan. Någonstans inne i det här riset, inne i en jordkula, så ligger de antagligen och sover just nu. Utgången är väl utåt här i vattnet. Sjön. Som man behöver lär vi inte få se idag, gissar jag. Ja, dags att runda av den här expeditionen. Som ju blev riktigt lyckad. Tre strömstarar. Det var ungefär normalt, kan man säga. Man kan förvänta sig här, den här tiden. Jag har sett som mest upp mot 10 för en del år sedan här, men det är sällan att se så många. Nu är det dags att fika. Så att jag säger tack och adjö för den här gången, så kanske vi förhoppningsvis ses på någon expedition senare. Ja, ha det bra.